Jag och min bästa vän Erika har länge velat åka iväg, bara vi två på en resa. Vi valde att åka till Club La Santa på Lanzarote. En träningsanläggning som jag var på för 20 år sedan och tränade. Jag älskar ju den här typen av semester, just det här när det finns allting riggat för att bara gå ut och göra sport hela dagen om man vill. Och sen så slappar man lite vid poolen, äter och dricker gott och bara... för mig finns det ingen bättre semester. Ja, det här är livet. Man blir helt förvånad själv när liksom allting ryms inom ändå ett sånt litet område. Alltså kvalitativ sport fast på ett väldigt enkelt sätt. Det verkar vara liksom, det är enkelt att komma i kontakt med någon som jobbar här. Det är enkelt att liksom anmäla sig till aktiviteterna. Och, ja, det är som ett smörgåsbord av sportaktiviteter. Vad känner du? Vad tror du om dina... chansen mot mig på 15 meter frisim? Okej, börja med att säga att jag är glad att det bara är en längd då. Okej. Det är ju så här, när man har kompisar som är tävlingsinriktade och sådär, så finns det nog roligare att liksom... slå dem. Att tävla ihop. Stå på den där startlinjen, känna adrenalinet, få den där känslan ändå av att tävla. Fast det är inte på allvar liksom. Det är ännu skönare. Hur vet du det, att det inte är på allvar? Det roliga att tävla mot Erika är ju att hon är fruktansvärt bra tävlingsmänniska i vad det än gäller. Så att jag vet att man får alltid ge hjärnet. Jag ska verkligen göra allt för att ge dig en match. Tack detsamma. Den var bättre! Oj, snyggt! Ja. Ja, det är det. Vad härligt. Ja, det börjar. Oh, jäklar! Yes, härligt. Grymt roliga tävlingar. Riktigt bra. Tack för god match. Det var riktigt roligt att möta dig. Grattis. Tack. Det fina med La Santa är också att allting ingår här. När man väl bor här så har man ett utbud av allt möjligt att göra. Och det är liksom bara att sväva ut och liksom testa på saker som man kanske inte har gjort innan. Det är verkligen, finns alla möjligheter att... prova saker man inte har gjort tidigare och det kostar inget extra. Här finns ju verkligen någonting för alla, oavsett om man är elit eller motionär eller till och med barn kan ju ha kul här. Om man är liksom en familj i olika åldrar och även liksom kanske svärföräldrar eller ja, mammor och pappor, mormor och morfar, vad som är, som vill åka, så finns det något som passar alla. Men välkommen, allting är öppet, det uppskattar jag också verkligen. Ja, vad härlig vecka vi har haft. Helt underbart. Tack för alla skratt, ja. Framförallt. Jag har träningsverk i magen. Nej, det här blir definitivt inte 20 år till nästa gång.